Ja, välkomna hit allihopa till Östersjöcentrums frukostseminarium om EU-valet. Särskilt välkomna till de som följer oss på webben. Idag ska vi alltså prata om det kommande EU-valet. Och vi som arrangerar, det är Stockholms universitets Östersjöcentrum. Ska strax berätta vilka vi är. Jag heter Gun Rudqvist och finns där som policychef. Och jag tillsammans med mina kollegor Marcus Larsson och Marie Lööf ska försöka hålla i trådarna idag. Men huvudpersonerna är ju våra gäster från partierna som vi strax ska presentera. Först några ord om vilka Östersjöcentrum är. Vi är ju en del av Stockholms universitet som inte bara bedriver forskning, vilket vi gör självklart, utan också har ett stort uppdrag att kommunicera, att se till att forskningsresultat kommer ut i samhället där de behövs. Det kan vara i politiska processer, det kan också vara i näringslivet eller andra organisationer, utan vi är till för att se till att forskningsresultaten används. Och det finns en fantastisk forskningsstation utanför Trosa, Askö, som man kan besöka. Ett härligt nytt forskningsfartyg. Baltic Nest Institute är en grupp forskare som jobbar mycket med att serva Helcom med modellerade resultat som ska tala om hur Östersjön mår. Och vårt projekt Baltic Eye som jobbar extra mycket med den här typen av kommunikationsverksamhet. Så vi jobbar med egentligen med alla ämnesområden. Klimatfrågan går på tvärsen. Den ligger högt på agendan självklart. Vi försöker som sagt då kombinera forskning, kommunikation och policy. Och vi gör det genom att skapa mötesplattformar bland annat. Och detta är ett sånt här. Och ett frukostseminarium kör vi en gång i månaden på olika teman. Så signa upp på vårt nyhetsbrev så får ni reda på vad vi gör. Men nu ska vi alltså prata EU-val. Ja, nu går vi allihopa till valurnorna igen. Och den här gången ska vi bestämma vem som ska sitta i Europaparlamentet. Och ni vet ju alla att det sitter 751 representanter i Europaparlamentet. 20 är svenskar. Sen får vi se hur det blir med Brexit då. Men om vi nu låtsas att Brexit inte sker, det sker ju inte före valet i alla fall, så är det så här det ser ut. Och då kommer det vara jätteviktigt naturligtvis vilka som sitter där. Vad vill de driva för frågor? Vad tycker de är högst på agendan? Och så ska man ju komma ihåg att när man väl hamnar i Europaparlamentet så ingår man i en gruppering. Det kan vara en gruppering som är Socialdemokraterna, Alliance of Liberals and Democrats, European People's Party etc. Så det är en rad grupperingar som man då ingår i. Så att det här ska man ha med sig när man nu börjar fundera på, ska jag gå och rösta eller inte? Och det hoppas jag självklart att ni gör. Förra gången det var val, det är 5 år sedan, då röstade bara 51% av svenskarna. Det är ju en låg siffra för Sverige, men jämför vi med andra EU-länder så är det en hög siffra, tyvärr. Vi får ju hoppas att EU-engagemanget är större den här gången. SOM-institutet på Göteborgs universitet har frågat vad folk tycker om EU nu. Och engagemanget i EU och stöd för EU-medlemskapet har gått upp. Det här visar över tid då från 92 fram till 2018. Och idag är det 58%. Så kanske avspeglas det i att faktiskt fler har lust att gå till valurnorna. Och det är klart att från vårt perspektiv Östersjöcentrum så tror vi på allvar att bryr man sig om Östersjön, då måste man bry sig om EU-politiken. Vi ska inte prata någonting så mycket idag om hur havet mår. Jag tror vi vet det mesta om att havet utanför Stockholm bland annat här tycker rätt så behöver åtgärder. Och åtgärderna måste fortsätta. Så idag ska vi gräva ner oss lite grann i då, tycker de politiska partierna olika? Vi har gjort en liten enkät som vi har skickat till partierna. Jag ska för tydlighetens skull säga att vi har skickat den till alla politiska partier som idag sitter i Europaparlamentet. Det betyder ju de svenska riksdagspartierna och FI. Vi har inte då skickat det till det nya partiet Vändpunkt för att det har inte suttit hela mandatperioden. Så att så är det. Och vi är väldigt glada att åtminstone 8 av de 9 partierna har svarat. Och vi är glada att vi har 7 av dem med oss här idag.
Så då ska vi se, hur svarade de då? Ni har fått ut, det här var en sammanställning av enkäten. Jag ska inte gå igenom den nu, för det ska vi göra under pratstunden. Men där, ni kan också sen ta del av det här materialet på vår hemsida. Så då skulle jag vilja välkomna våra representanter upp. Först har vi då Jonas Karlsson, Vänsterpartiet. Uppsala kandiderar till EU-parlamentet. Jag tänkte jag kan ställa det där borta. Det går ju bra vilket som. Du kan stå här. Och så har vi Jytte Guteland från Socialdemokraterna, sitter redan idag i Europaparlamentet. Har varit mycket engagerad i fiskefrågor och även du kandiderar till nästa val. Nu ska vi se, jag ska bara göra lite omarrangemang för den där tror jag står lite tokigt. Så om jag får flytta er någonting häråt går det bra. Och sen har vi Emma Norén, Miljöpartiet. Du är tidigare riksdagsledamot, idag ordförande i Miljömålsberedningen. Och även du är kandidat till Europaparlamentet. Så har vi Martin Engeby, Liberalerna. Du finns i ledamot i Liberalernas partistyrelse i Stockholm och kandiderar även du till Europaparlamentet. Vi har Hanna Stenegren som är centerpartist. Jobbar som politisk sakkunnig idag för Centern i riksdagen. Har tidigare jobbat i Europaparlamentet med Fredrik Ferley som politisk sakkunnig. Och även du kandiderar. Sen hoppas jag att vi har Martin Kinnunen här någonstans. Nej, han skulle ha varit med. Det har säkert hänt någonting på vägen. Men vi har Jessica Rosenkrantz. Välkommen från Moderaterna. Du är riksdagsledamot och finns i som miljö- och klimatpolitisk talesperson. Så, härligt att ha er här. Vi får sprida ut det lite grann. Vi ska fördela mikrofoner och liknande. Välkomna! En varm applåd tycker jag. Ja, vi ska försöka gripa över tre ämnen. Det betyder ju inte att de här tre ämnena och de frågorna vi ska ställa är de enda viktiga. Men det är några viktiga. Vi kan naturligtvis inte ta allt på 45 minuter. Och vi ska försöka se till och verkligen anstränga oss att alla får prata lika mycket och sådär. Men känner ni er förfördelade så får ni liksom tjoa lite extra. Vi ska gå på övergödning först. Och det är ju inte bara för att det är min favoritfråga, men också för att man kommer inte undan övergödning om vi ska prata Östersjön. Det är en övergripande central fråga. Vi vet att läget är akut. Vi vet att förbättringar har skett så det finns hopp. Man måste hålla ut. Åtgärderna har effekter. Och ska vi nu prata övergödning, då måste vi prata jordbruk. Och avlopp. Men vi ska börja med jordbruk förstås. Då tänkte jag att innan vi dyker ner i den enkätfrågan vi har ställt, så tänkte jag först ställa någon fråga här om EU:s budget. Ni vet ju, många av publiken vet, att en stor del av EU:s budget hamnar på jordbrukssidan, jordbruk och landsbygdsutveckling. Där ingår också miljöåtgärder i jordbruket och på landsbygden. Men det kan man inte fundera över. Och då hänger det ihop med hela EU:s budget. Hur ser ni då på den totala budgeten? Om ni då tar fram era skyltar, ni har fått ja och nej skyltar här. Skall den totala budgeten öka? Nu menar jag inte för jordbruket, för helheten. För ska hela EU:s budget öka? Ah, intressant. Martin, vad säger du om det då? Nej, förlåt, nu ska jag inte säga Martin, förlåt. Liberalerna, det här kommer bli svårt, ni får hjälpa mig. Liberalerna, varsågod. Ja, vi står inför enorma utmaningar på många områden och klimatet är en av dem. Och vill vi göra mer så måste vi också vara redo att satsa mer. Och vi är inte rädda att släppa resurser till gemensamt beslutsfattande. Bra, tack. Och då får vi hålla skyltar igen. Jordbrukspolitikens del av budgeten då? Skall den öka? Skall jordbrukets del av budgeten öka? Det var nej rakt över. Ha. Någon som vill kommentera? Fundera? Ytta, du som sitter i parlamentet. Förlåt, nu säger jag där igen. Socialdemokraterna. Ja. Nej, men vi tycker att det är ett stort problem att jordbruksbudgeten har tillåtit växa så mycket och också bidra till väldigt stor skalighet i jordbruket. Där gårdar uppmuntras till ett jordbruk där det handlar om större och större och större gårdar. Och för klimatet så är det här väldigt, väldigt negativt. Det direktstöd vi ser idag för jordbruket. Där vi faktiskt har
Ett exempel, jag träffade en bonde. Han beskrev, min pappa hade 70 grisar, själv har jag 700 grisar. Min yngre granne har 3000 grisar. Alla för att försörja en familj, eller vår familj. Och den här utvecklingen kan inte tillåtas pågå. Det är något fundamentalt fel i den jordbrukspolitik vi ser idag. Den uppmuntrar till detta. För klimatet är det oerhört skadligt. Men jag ser också stor problematik med kemikalierna, som det också uppmuntrar till, att man använder väldigt höga koncentrationer av kemikalier i jordbruket. Tack. Och det här förgiftar vår natur. Bra, vi kommer åter till kemikalierna strax. Då ska vi ta själva enkätfrågan, för då börjar vi komma in på delar av jordbrukspolitiken. Och så att ni hänger med här, så kan man förenkla att säga om jordbrukspolitiken att den är två stora delar. En stor del som utgör kanske 75% om man tar alla EU-länderna tillsammans är huvudsakligen inkomststöd och marknadsstöd. En mindre del då, runda slänga 25% om man tar alla EU-länderna, går till miljö- och landsbygdsutveckling. Då kan man fundera på hur man ska fördela pengarna. Så frågan vi ställde löd så här. Öka budgeten för landsbygdsprogrammet, alltså det som är miljö- och landsbygdsutveckling, på bekostnad av inkomststöd och marknadsordningar. Ja eller nej? Ja, men härligt. Vi fick ett rungande ja. Och jag kan tala om då att även KD och SD som inte är här svarade ja på den frågan. Så det var ju ett ja. Men tror ni det är möjligt? Centerpartiet? Ja, absolut. Och det här är en jätteviktig åtgärd, just att de här stöden blir mer riktade och mer fokuserade på resultat. Och just jordbrukspolitiken är ju ett jätteviktigt medel som vi kan använda till miljö- och klimatåtgärder, vilket vi måste göra mer, betydligt mer. Och ni sa ju också i er kommentar att ni ville ha miljöåtgärder även i den här stora bubblan med inkomststöd. Ja, så mycket miljö och klimat som möjligt i jordbrukspolitiken. Vänsterpartiet då, ni hade ju en kommentar att ni gärna skulle vilja åternationalisera politiken. Ni svarar ja på detta, men ni vill ändå se det tillbaks till nationerna. Precis. På sikt så vill vi åternationalisera den, för vi tror att förutsättningarna är mycket bättre att driva en ekologisk och hållbar jordbrukspolitik på nationell nivå, där vi kan öka åtgärderna mycket, mycket mer. Men fram till dess, för det kommer inte gå i ett direkt så att säga, då vill vi föra över till andra pelaren. Från de här stora stöden som går till stora, rika markägare i väldigt stor omfattning, till miljö- och anpassningsåtgärder. Och Miljöpartiet, ni vill ju skära ner hela budgeten, men jordbruksdelen då? Hur vill ni flytta här? Nej, men absolut, varje krona ska, som vi gemensamt lägger in i EU-budgeten, ska ju göra så god verkan som möjligt. Och det gäller det att vi styr om till klimat- och miljöåtgärder. Och när vi tittar på landsbygdsprogrammet och de olika stöd som finns där, så behövs det inte gå till de där grisfarmarna som du pratar om. Och tar man de 100 största svinfarmarna i Polen och ser till att om de bara får pengar om de tar bort sitt fosforutsläpp, så skulle vi minska belastningen till Östersjön med lika mycket som Sverige släpper ut. Så att jag menar, skulle man kunna rikta stöden rätt och se till att det som betalas ut faktiskt också kommer med åtgärder som gör gott, så skulle man kunna göra väldigt mycket. Men att bara öka produktionen för bekostnad på miljö, det går inte. Men jag tycker att alla, oavsett om det är landsbygdsprogrammet eller i andra delar av EUs budget, ska ju gå till klimat- och miljöåtgärder så långt som möjligt. Tack. Moderaterna, ni går ju till val på väldigt mycket säkerhetsfrågor och tillväxt och vill skära ner EUs budget en del. Och ni vill hämta pengarna då från jordbruksstödet, men ni vill ändå flytta inom jordbruksstödet, eller? Ja, nej, men vi går till val på ett antal prioriterade frågor. Trygghet och tillväxt är några, och miljö och klimat är en tredje. Och jag skulle vilja säga, jag sitter ju i riksdagen och jobbar mycket utifrån den dimensionen. Där har vi varit rörande överens från alla partier om att jordbruksstödet måste minska. Sen kan man ha lite olika diskussioner om den totala budgeten, där vet jag att Liberalerna sticker ut. Men vi tycker ju att det är logiskt i tider där ett stort medlemsland lämnar den europeiska unionen, så ser ju vi att budgeten snarare måste minska än öka totalt sett. Men när man då tittar på jordbruksstödets utformning och det som vi nu diskuterar, så håller jag med många av föregående talare att vi vill ju styra om till mer av också miljö- och klimatsmarta åtgärder inom jordbruksstödet. Och jag skulle vilja säga att vi kommer nog få en växande diskussion om jordbrukets roll, både när det gäller miljöfrågor men inte minst också klimat- och utsläppsfrågor. Vi pratar ju mycket
industri, i och för sig abstrakt, men vi pratar industri och transporter ofta när det gäller klimatet, men jordbruket är en väldigt stor del i det, och då är det rimligt också att vi skiftar om våra stöd till att gynna de som faktiskt gör rätt för sig. Ja, fick jag bestämma skulle vi prata bara jordbruk idag, men då blir mina kollegor ilskna. Men Martin, du vinkade där kort, så ska vi gå vidare alldeles strax till nästa ämne. Jag ska också, när man nu pratar om budget och klimat, så vill jag också säga att vi är det enda partiet som står för att man ska införa en europeisk klimatskatt, alltså beskattning på europeisk nivå. Och det här är någonting nytt, att man ska kunna beskatta på europeisk nivå. Vi tycker att den frågan är så angelägen att man måste göra det. Vi släpper ifrån oss makten, och det innebär ju också att det kommer in mer pengar i EU-budget som kan användas till fler klimatsatsningar. Tack, bra skatt. Då kan man också prata kemikalieskatt och för oss över på kemikalier, även om det inte blir skatt med först. Varsågod, yes. Marie. Tack. Då går vi över till en annan angelägen fråga för Östersjön. Farliga ämnen. Kör byter sida här tillsammans som du står faktiskt. Det är ett välkänt problem att vi vet alldeles för lite om de farliga ämnen som finns i de varor som vi använder, men också i de kemikalier som finns och förekommer som föroreningar i miljön. Och inom EUs kemikalielagstiftning REACH så är det reglerat att det är företagen, det är industrin som ska bistå med den informationen som behövs för att reglera och registrera de kemikalier som vi använder. Men vet då, eller finns det tillräckligt mycket information för att ECHA, den europeiska kemikaliemyndigheten, ska kunna göra ett bra jobb? Det är många som är skeptiska till det. Idag så är det bara ungefär 5% som granskas av den information som industrin lämnar in. Så därför har vi valt att ställa en fråga om just ECHA, den här europeiska kemikaliemyndigheten. Så att om ni är redo med era skyltar, så löd frågan så här. Öka budgeten till den europeiska kemikaliemyndigheten ECHA för att förbättra kontrollen av den information som kemikalieindustrin lämnar in. Och då ser vi här många ja och ett vet ej ifrån Moderaterna. Och så har vi en ivrig hand härifrån Socialdemokraterna. Jag har suttit i det utskott som är tillfälligt tillsatt som handlar om bekämpningsmedel med det läckra namnet pest. Och i det utskottet har jag verkat då under ett antal år här på slutet. Och vi kan ju verkligen konstatera att det är svängdörr mellan industrin och EUs myndigheter som ska ge oss beslutsfattare underlag med vetenskaplig grund, och det är ett jättestort problem faktiskt när det kommer till det här med kemikaliecocktails i naturen, att vi inte får tillräckliga försiktiga först vetenskapliga studier som vi kan vara trygga med, där vi får andra indikatorer från Världshälsoorganisationen än vad vi får från EUs egna myndigheter. Och även att vi vet att forskare har larmrapporter både rörande den biologiska mångfalden, där man talar om 1 miljon arter som riskerar dö ut, som har varit en nylig rapport om, men också hälsoeffekter för människor när det gäller kemikaliecocktails, hormonstörande ämnen och flera av de kemikalier som vi har runt omkring oss, där Världshälsoorganisationen säger andra saker än våra myndigheter. Så vi behöver stärka de här myndigheternas möjlighet att göra korrekta och vetenskapliga studier. Ja. Miljöpartiet. Nej, men jag kan bara instämma. Det är otroligt viktigt att vi gör det här, och vi måste gå snabbare fram i EU och få ett regelverk som fungerar, så att vi, när vi handlar med övriga världen, också har ett regelverk för vad som kommer in. Idag så är det mer och mer kemikalier som produceras i Kina, och bara nu, jag tror det är 30%, och om 5-10 år så är det över 60-70% som produceras i Kina. Och har inte vi då ett regelverk på plats inom EU där vi vet vad som är okej och inte okej, och också kan ställa krav på de som importerar in till oss, så kommer det ta en ände med förskräckelse. Så det här är oerhört viktigt. Och även om man skulle få till ett förbud sen, så kanske man redan fått ut ett ämne i naturen som man inte vill ha. Så att det här är, det är otroligt viktigt. Ja, Vänsterpartiet har en kommentar. Ja, jag tror det är viktigt att titta på varför är lagstiftningen så undermålig och kontrollen så undermålig idag. Och det är den därför att det finns stora företag som tjänar enormt mycket pengar på att kunna
använda kemikalier som inte är reglerade och inte godkända. De vill få ut dem här på marknaden snabbt. Och än så länge har inte EU sett till att ha musklerna att stå emot dem här, så att säga. Och det beror ju på politikerna. Det beror på vilka politiker som sitter där. Så ska man ha en ordentlig kemikalielagstiftning så behöver man ha partier och politiker som vågar stå upp mot storföretagen, kort och gott. Och det här handlar ju givetvis om vår allas hälsa. Det handlar om hur man reglerar kemikalier i leksaker. Och det är någonting som påverkar våra barn och givetvis hela ekosystemen. Så det är allvarligt. Moderaterna, ni svarade vet ej på den här frågan. Och det svarade också Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna på vår enkät. Hur motiverar ni det svaret? Nej, frågan var ju ganska direkt ställd om vi skulle öka medlen till myndigheten eller inte. Och där, om man ska vara konsekvent utifrån mitt tidigare resonemang, så tror jag att man möjligen ska vara försiktig med att svara ja på alla frågor som handlar om att ge viktiga, om än viktiga men ändå, myndigheter mer pengar. För det finns säkert både här och på andra områden myndigheter som behöver förstärkning. Men därför jag valde vet ej och inte ja eller nej i det här fallet. Men jag tror att det är väldigt viktigt att förstärka EUs arbete generellt när det gäller kemikalielagstiftningen. Det kan behövas mer pengar, men jag tror inte att det är det enda svaret. Jag tror att det kan handla om, som jag vet att ni också diskuterar en hel del, med tuffare kravställande gentemot företag, hur man ska redovisa sitt kemikalieinnehåll. Det handlar absolut i någon mån om tuffare kontroller och tillsyn. Det handlar definitivt om att använda REACH och andra verktyg mer effektivt, få upp fler ämnen på kandidatlistan, att betrakta likartade kemikalier i grupp till exempel för att göra en smartare och snabbare bedömning av vilka ämnen som är farliga. Så att jag tror att det finns en hel verktygslåda att använda här. Men på just frågan pengar så svarar jag vet ej, men det är helt uppenbart att det krävs ett ännu mer offensivt arbete. Vi vill ju också till exempel, det är förvisso i avloppsdirektivet på europeisk nivå, men ett annat verktyg, införa tuffare krav på läkemedelsrening i hela EU så att vi också där kan komma åt de här kemikalierna. Ja, en mycket snabb replik från Jytte här kanske. Om vi har, ska vi ha, det är klart att jag uppskattar vet ej framför nej. Men jag måste säga att flera av de konservativa partierna har ju valt att aktivt motarbeta en starkare kemikaliepolitik. Och jag är välkommen om du kan vara en brygga in för att ändra det. Därför att det här är ett jätteproblem. Vi såg ju anledningen att pest finns i Europaparlamentet beror bland annat på den stora skandal runt glyfosat som EUs myndigheter har medverkat till. Där Världshälsoorganisationen säger vi ser kopplingar till cancer. Medan vår egen myndighet mörkar det och har dessutom i princip plagierat industrins egna vetenskapliga studier och givit lagstiftarna med alltså man blockerar de forskare som säger motsatsen mot vad industrin gör och hävdar att de är inte industricertifierade så de tar vi inte med i vår studie. Och det är det här vår myndighet använder som underlag till oss. Och sen när jag då säger det här är horribelt, människor riskerar att få cancer, arter dör ut på grund av de här bekämpningsmedlen, då får man höra från vissa företrädare, Kristoffer Fjellner, att man är mot vetenskap. Och det, där har vi en politisk konflikt. Där behöver vi släppa in de andra. Där lämnar vi till Liberalerna, ni sa också ja. Och ni hade i enkäten svarat att ni tyckte att det krävdes tydliga regler för näringslivet. Är det någonting som du skulle vilja kommentera? Jag har inte påläst på vilka regler vi har krävt där, men generellt så måste marknadsekonomi måste vara kringgärdad av väldigt starka regler. Men jag skulle säga att det här är ett typiskt exempel där det är mycket bättre att det finns en på en inre marknad finns en stark kemikalieinspektion än att det finns 27 stycken som är svaga. Och om man talar om att öka budgeten så är det ändå billigare att vi investerar tillsammans i en myndighet än att vi har 27 olika. Och det säkerställer också att hela Europa kommer följa de här lagstiftningarna och att det inte ser olika ut i olika länder. Och det är ändå då på en fri marknad för giftiga produkter. Så det här är ett typexempel på varför vi tycker att det är nödvändigt och angeläget att öka det europeiska samarbetet och därmed också budgeten. Ja. Och en kommentar från Centerpartiet. Ni sa ja. Ja men precis, det är ju jätteviktigt som många har varit inne på här att kemikaliemyndigheten på EU-nivå får starkare muskler och ofta så innebär ju det att man behöver mer pengar. För att det är ju så, vi har pratat lite grann om just det här med nationella myndigheter. Det kommer ju fortfarande vara ett samspel mellan de nationella myndigheterna som ju då granskar substanserna och den europeiska myndigheten som granskar de här ansökningarna från industrin. Och här är det jätteviktigt att de nationella myndigheterna
eftersom det är lite olika system i de olika länderna, att man ökar transparensen här och att man ökar samverkan mellan de nationella myndigheterna, både liksom mellan dem och mellan dem och EU-myndigheten. Och sen när man tittar också på när företagen måste redovisa den här informationen som relaterar till säkerhet, det måste ske först efter att deras ansökan är godkänd. Och här tycker jag man kan titta på livsmedelsindustrin till exempel, där man nyligen har tagit nya regler att de måste redan innan ansökan är godkänd måste de publicera den information som är relaterad till livsmedelssäkerhet. Det här är en intressant sak att titta på. Jättebra. För kemikalier. Där måste vi gå vidare. Så ett sätt att arbeta med den här frågan om farliga ämnen, det är att ta fram en strategi på EU-nivå. Och EU-kommissionen har fått ett sådant uppdrag att ta fram en strategi för en giftfri miljö. Och den skulle vara färdig till 2018. Men den nuvarande kommissionen har lagt det arbetet på is. Det har gjort att EUs arbete med kemikalier och farliga ämnen har bromsats in. Så därför ställde vi en fråga om att ta fram den här strategin. Och om ni är redo med skyltarna så löd nästa fråga. Uppmana den kommission som tillträder att slutföra arbetet med en strategi för en giftfri miljö eller strategy for non-toxic environment. Och här ser vi bara ja-röster. Och så var det också svaren på vår enkät, förutom Sverigedemokraterna som svarade vet inte. Så ska vi se, är det någon som skulle vilja kommentera sitt ja där? Centerpartiet? Ja, men det är ju under all kritik att den här är försenad. Och det ser vi ju ganska ofta på det här området. När det gäller att ta fram kriterier för hormonstörande ämnen till exempel, så tog det ju 3 år av förseningen när det var på plats. Och det här är ju att det här kom på plats är ju jätteviktigt. Och nu har ju parlamentet en möjlighet här i och med att det ska godkännas en ny kommission att ställa den här frågan till blivande kommissionär, att kommer du prioritera det här arbetet med att ta fram strategi för en giftfri miljö, och om kommissionären inte liksom verkar angelägen om att faktiskt göra det här och våga lova att det här tas fram snarast, så är vi tveksamma till om vi skulle stödja en sån kommissionär överhuvudtaget. Om vi har tid så kommer jag gärna tillbaka till den frågan, men nu måste jag lämna över till nästa ämne. Marcus. Tack. Och nästa sjuka frågor handlar om fisket och fiskepolitiken. Och fisket och fiskesituationen i Östersjön är lite av ett sorgebarn. Igår presenterade WWF sin fiskguide. DN kommenterade den med att utvecklingen för fiskbeståndet går generellt åt fel håll. Sen förra året har trenden gått neråt för 4 av de 10 vanligaste matfiskarna. Övergödningen bidrar här med att bidra till utbredning av syrefria bottnar, men det är också svårt att förvalta ett innanhav med 9 länder och många miljoner invånare på ett hållbart sätt. En av våra frågor löd så här: följ forskningens fångstrekommendationer även om det innebär ekonomiska förluster för yrkesfiskare och det i slutändan blir färre fiskare kvar. Och det här är en tydligare skrivning än vi har använt tidigare, och också andra organisationer brukar använda liknande enkäter. Och ni ska få hjälp. Ja, samtliga svarade ja. Ni hade fått hjälp på traven annars. Det är lite intressant. Lite intressant tycker jag. Liberalerna, ni kommenterar i ett svar så här: det är viktigt att ett fiskestopp omfattas av alla länder. Så Sverige ska helst inte gå före här, tänker ni. Ja, det vet jag faktiskt inte, för jag har inte varit med i den omröstningen. Men generellt så står vi helt bakom stoppet på fiske av ål. Vi står bakom nu ett stopp av fisket av torsk, för den är rödlistad i Atlanten. Men absolut, det som jag tycker är allra viktigast är att vi försöker ta bort det här undantaget om att man ska få sälja giftig fisk i Sverige. Fisken i Östersjön innehåller dioxin och PCB. Och den är förbjuden än som kattmat i resten av Europa. Och ja, vi kan inte på grund av näringsintressen sälja den typen av fisk, utan jag tycker att Östersjön där måste vi ta krafttag. Du skulle faktiskt få frågan, Hytte, Sosanna. Men jag ställer en fråga så istället för en kommentar, för ni betonar att ni vill ställa om fisket i hållbar riktning. Hur skulle den omställningen se ut i din värld?
Ja, men vi har ju ett jätteproblem idag att vi inte har en respekt för det som eller som forskarna säger att vi behöver göra. Så att fiskekvoterna är ju för stora och de respekteras inte. Så det är det första att ställa om i den riktningen. Sen är det klart att vi har ett antal krav när det gäller bottentrålning, när det gäller ål, när det gäller torsken. Och nu igår så fick vi ju rapporter då som du beskrev i Fiskeguiden där vi också vill gå vidare med förbud mot de fiske av de arter som är rödlistade. Men jag tror också att vår idé som vi presenterade nyligen om en vattenstrategi som vi vill att kommissionen tar fram är också en del i hela problematiken som handlar om övergödning, som handlar om kemikalierna, som handlar om hur vi hanterar fiskarna. Så att den vattenstrategin kommer vi att driva på för. Vanligen när man ställer såna här frågor vid WWF, Naturskyddsföreningen, så brukar svaren följas av en friskrivning. Ja, vi säger ja, givet att det inte drabbar fiskarna eller fiskesamhällena. Men här, ingen av partierna kommer såna kommentarer eller friskrivningar nu. Och det här, ja, du ska få frågan snart. Men det här tyder på ett intresse för de här frågorna. Men när Alltinget ställer frågan vilka kandidater som vill engagera sig i fiskeutskottet om man kommer in i parlamentet, så i det här gänget, Emma, så är det bara du från Miljöpartiet som svarar det. Vad ser du framför dig? Nej, men jag är ju marinbiolog från början och det är ju just på grund av de här frågorna som jag engagerar mig i politiken för ett tiotal år sedan. Och tittar man på torsken i Östersjön nu så är den akut ute och håller på att försvinna. Medeltorsken för 400 år sedan var 1,4 meter. Medeltorsken på Göteborgs fiskauktion 1910 var 1,10. Idag fiskar vi såna här små fiskar i Östersjön. Och förra året så hittade man en torskhane på 7 centimeter som redan hade utvecklad mjölke. Vi har liksom ändrat hela ekosystemet, förstört en hel art. Så vi måste göra någonting. Och här, hade det här varit i skogen där man ser saker, hade vi haft en älgjakt och sett att de blir mindre och mindre och till slut är små som harar, då hade vi stoppat det för länge sedan och gjort allt möjligt. Men när vi är ute i havet där vi har en vattenyta så märker ingen skillnad. För torskbåket på tallriken ser likadant ut. Jag tar tillbaka det. Så det vill jag göra. Hanna viftade och du och KD och SD, om de hade varit här, hade fått frågan. För ni brukar värna fiskesamhällena, och vad säger era väljare ute i fiskesamhällena? För frågan var formulerad så att även om det innebär förluster för fiskarna så skulle man genomdriva det här. Vad tror dina väljare säger er? Ja, men det är ju så. För att vi ska kunna ha ett fiske överhuvudtaget så behöver vi ha ett hållbart fiskebestånd. Annars finns det ju ingen fisk kvar att fiska på lång sikt. Och det här inser ju fiskarna själva också. Och de som vi framförallt värnar är ju just det småskaliga fisket och det kustnära fisket. Och där har vi väldigt goda exempel också på västkusten till exempel. Hur man jobbar tillsammans, både fiskarna, myndigheterna och kommunerna. Just för att hitta hållbara vägar framåt här. Så att det är ju jätteviktigt. Prima. Vi hoppar vidare till ålen och hur den ska hanteras. Ålen är akut hotad. Forskningens rekommendationer för fiska av ål är noll. Vi ska inte ta upp ål. En av våra frågor löd: förbjud allt ålfiske i alla EUs vatten, även om det innebär ekonomiska förluster för yrkesfiskare och det i slutändan blir färre fiskare kvar. Här var lite mer spridning på svaren. Ungefär så, ja. Vi hoppar till dig, Jonas. Vänsterpartiet. Sverige ska gå före även om det innebär förluster för Sverige. Är det rimligt, tycker ni? Absolut. Några måste gå före och Sverige är lämpat för det. Givetvis. Det här är en akut fråga. Jag tror glasynglen, alltså de unga, vad heter det? Unga ålarna, de har minskat med 99% sedan 50-talet. Så ålen är akut hotad och givetvis måste vi sluta fiska den så att den kan återhämta sig. Självklart. Moderaterna, Jessica, när vi ställer en liknande fråga inför riksdagsvalet så tvekar ni. Det var inte lika tydligt ja.
Har ni svängt eller var det snarare så att nu när hela EU omfattas av förslaget så är ni mer intresserade av det? Alltså vi, jag fick aldrig chans att svara på den förra frågan och mitt svar är likadant här som där. Det vill säga vi behöver följa de vetenskapliga rekommendationer som finns. Det måste vara prio ett när vi sätter våra fiskekvoter och även i de fall då vi har totalförbud eller stopp. Det är vår utgångspunkt. Sen apropå den förra frågan kan man alltid diskutera hur man ska hantera ekonomiska förluster och annat. Men det måste vara huvudfokus och det gäller även ålfisket. Ja, för i våran riksdagsenkät så öppnade ni upp för ålfiske om det, för att bevara fiskekulturen. Men här är ni tydligare att ett förbud behövs. Jag har inte svarat på den enkäten och jag vet inte vem som gjorde det så jag kan inte säga exakt bakgrunden till det. Men mitt svar vidstår och det säger vi i alla sammanhang så länge jag har varit med i de här debatterna att vi måste följa de vetenskapliga rekommendationerna. Sen vet jag, och det här är inte fullt ut mina domäner, men att det finns diskussioner om att man kan ha vissa undantag för utsättning av glasål till exempel och annat. Men när det gäller fiskekvoterna och att följa de vetenskapliga rekommendationerna så är det solklart. Tack. Gun, jag ska släppa in dig. Det finns massor av följdfrågor på det här. Men det vet jag att du också har. Bra, tack så mycket. Nu tänkte jag att vi skulle försöka få med oss lite publikfrågor. Så då skäl vi raskt en här och så skickar vi ut Mattias i publiken. Nu, ta er en chans. Korta frågor snälla så hinner vi med många frågor. Ja, där har vi en. Varsågod, presentera gärna kort. Hej, jag heter Mia Sedling och jobbar på Naturskyddsföreningen. Jag har en fråga som inte direkt rör Östersjön, men i slutändan gör det. Under vintern och vårvintern har det pågått en så kallad fitnesscheck av vattendirektivet. Och det finns alltså ganska starka krafter som vill förändra vattendirektivet som är vår viktigaste vattenlagstiftning. Det påverkar vattenkvaliteten även i Östersjön. Och jag undrar hur ni ställer er till... Vi är, inom miljörörelsen är vi väldigt oroliga för att man ska luckra upp vattenlagstiftningen som är väldigt bra som den är nu. Vi vill att den ska vara fortsatt stark. Hur ställer ni er till det? Får vi göra så här då? Får vi formulera den som en ja och nej för att vi ska få lite rapphet? Kan vi tänka så här? Skall fitnesscheck leda till en skärpning? Ja eller nej? Av vattendirektivet, ja. Ja, jag vet, det är en fitnesscheck nu för en översyn, men den kan ju så småningom leda till en skärpning. Ja, det blir väl svårt här. Va? Men vem får en grund? Skulle ni gå med på en uppluckring? Mikrofon? Skulle ni gå med på en uppluckring av vattendirektivet? Ja, tack. Det är någon som tänker. Kan ni gå med på en uppluckring av vattendirektivet? Ja eller nej? Nej. Härligt. Bra. Ja, det glädjer oss till det. Tack för det. Har vi fler frågor? Ja, där, ja, då kan vi börja där först. Varsågod. Vill du springa, Mattias? Hej, jag heter Magdalena. Och jag tänkte bara egentligen en följd på sista frågan ni diskuterade. Och Centern var den enda som inte sa då ja, skulle jag gärna få höra motiveringen. Jag vill langa en mikrofon här. Det här var ålfisket igen, antar jag. Ja, ålfisket. Ja, precis. Och just när vi pratar ålfisket, för frågan, just det här om det är på EU-nivå eller svensk nivå är ju en sån springande punkt här. Ibland viskar man frågorna så pratar man om att införa just ett svenskt förbud. Och det skulle ju bara leda till att ålfisket fortsätter i andra länder. Att vi avstår, men det hjälper liksom inte ålen. När man pratar med fiskarnas intresseorganisation så berättar de hur deras fiskare, många säger att de skulle flytta till Danmark. Så att just en sån, i och med att vi har en gemensam europeisk fiskepolitik så är det viktigt att vi gör åtgärder på europeisk nivå. Och sen, jag ska bara säga en sak till, sen handlar det också om andra åtgärder. Ålen är akut hotad, det håller vi helt med om, och vi måste hitta ett sätt att ha ett hållbart bestånd. Men det handlar också om andra typer av miljöåtgärder, också vattenkraft och sådär, som det är många som dör i samband med det. Jättekort kommentar från Miljöpartiet. Får jag bara flika in att både KD, C och ST svarade lika. Nej. Nej, men jag vänder mig mot det här. Ålen är akut hotad art. Det är alltså en art som vi kan bli utrotad under vår livstid. Vi vet om det och ändå fortsätter vi fiska på den. Oavsett vad andra gör så borde ju vi ta vårt ansvar och göra det vi kan. Det är så att säga att vi kan skjuta tigrar för det dör ändå så många i trafiken. Så kan vi inte ha det. Jag vet inte om vågar superkort då i så fall Socialdemokraterna, för annars fastnar vi på ålen här. Ja. Nej, men jag tror också att vi får ett problem, pedagogiskt problem, om vi inte tillåts vara ambitiösare. Eftersom det då kan bli minsta gemensamma nämnare snarare än
en miniminivå där vi kan vara ambitiösare själva. Och där tror jag det är viktigt just när det gäller ålen som vi vet är så extremt utsatt att vi vågar gå fram. Det är spännande. Här vet vi sedan tidigare debatter också att det är lite särskiljning. Ska man gå före eller inte gå före? Bra, vi lämnar ålen tillfället. Fler frågor? Varsågod. Har du mikrofon? Henrik Sveläng, Östersjöcentrum. Ännu närmare så att du hörs. Ja, jag har en fråga om som berör en av de centrala delarna av EU och samtidigt det här hotet mot biodiversiteten i världen, att en miljon arter skattas vara hotade. Och ett av de så att säga drivers för det här arthoten är invasiva arter, alltså att främmande arter sprids mellan kontinenter. Och en av de viktigaste faktorerna är handel med levande växter och djur. Och det finns ett klart exempel på från västkusten där det här problemet inte är obetydligt, att man får alltså importera amerikansk hummer till Sverige levande. Man får inte sätta ut den, men den har ändå rymt. Så att vi vet att det finns amerikansk hummer ut med västkusten. De kan vara dessutom sjukdomsbärande, och då skulle alltså kunna slå ut både hummer och havskräfta bestånd på västkusten potentiellt. Hur ställer ni er? Här har man en konflikt mellan en globaliserad handel som EU för och handelsavtal med USA till exempel, och en fråga om artbevarande. Tack, det var utmanande att svara kort på den. Var ska vi börja? Moderaterna, kort. Nu får vi se, micken får vi skicka. Jättekort om det går. Ja, okej. Tack för en både specifik och stor fråga samtidigt då. Jag kanske inte ska kommentera det exakta exemplet här, men jag tycker att du lyfter en viktig poäng. Jag tycker att invasiva arter är ett stort problem som vi måste bli bättre på att hantera. Jag tycker också, eftersom du också nämner handelsavtalen själv, att jag tycker att de bör vi använda bättre när vi slutar handelsavtal med andra länder för att också ställa tuffare miljö- och klimatkrav. Så det blir väl det korta allmänna svaret. Tack. Liberalerna? Jag vill bara betona att handel skapar fred och välstånd. Två andra väldigt viktiga delar av hållbarhet. Så sen så måste man ta i tur med externaliteterna, och det är i alla fall vi redo att göra. Susanna var först, tror jag, vinkade där. Sen. Nej, men jag har sett det här problemet ifrån olika vinklar. Jag har sagt att jag vill vara binas försvarare i EU, och det handlar om en bättre kemikaliepolitik. Det handlar också om den här arterna som kommer, som inte har samma motståndskraft kanske mot det klimat som är i våra klimatzoner, och som därmed kommer in, tar över och sen inte klarar sig, och där arter dör ut i rask takt. Så att vi måste både ha skarpare kontroller, vara väldigt tydliga med att vi inte accepterar det inom EU, och vi måste också ta en tuffare politik när det gäller kemikalierna och de föroreningar som kommer ut i vår natur. Tack. Vänsterpartiet först. Och klimatpolitiken, och det är de tre. Ja, jättebra fråga där. Nej, men vi ser handelsavtalen som inte tar hänsyn till människor och miljö, utan det tar hänsyn till andra aspekter. Och det måste vi givetvis bli tuffare på. Och vi måste titta på, för det är återkommande i alla miljöfrågorna i princip, att det är företagsintressen, ekonomiska intressen som står före miljö och natur, och det måste vi ändra på. Nu ska vi se, Miljöpartiet sist då, sen måste vi hitta med åtminstone en fråga till, sen ska ni få ett avslutande ord var innan vi måste runda av. Ja, när det kommer till amerikansk hummer så är det ju bara dumheter att vi har den importerad. Och där kan man ju absolut sälja glaskokad och märkt, för det är så pass dyrt och det finns det massa åtgärder att göra. Men sen måste vi ju se till att vi inte får in de här arterna, och det handlar ju om balastvatten, att det blir renat, att vi har en bottenfärg på båtar som också är både miljövänlig, men också se till att de här organismerna inte kommer med, och när man rengör skroven att det inte ramlar ner i hamnarna. Och vi måste se till att det finns uppdaterade listor på våra länsstyrelser så att man också kan bekämpa när det kommer in och att man har metoder för att göra det. Tack. Ja, där har vi en fråga. Johanna, Naturskyddsföreningen. Vi har varit inne på fiskekvoter, och ett av problemen som vi ser är att det är väldigt lite insyn och transparens i kvotförhandlingarna och hur kvoterna faktiskt sätts. Så att jag kan göra en ja eller nej fråga. Kommer ni att verka för en bättre transparens och insyn i de förhandlingarna? Bra.
Ja, men det är väl härligt. Och grönt rakt över. Tack för det. Ja, rakt över. Bra. Vi hinner en kortis till. Det var som föredömde kort. Ja, men det är ju lysande. Då kan vi få ställa min avslutande fråga. Vi kan fortsätta prata om de här frågorna jättelänge. Men ni kan tänka så här. Ni kan få svara med två ord var. Och vi nu ska försöka runda av lite grann. Nu, låt säga att, nu att ni allihop hamnar i parlamentet. Vi förutsätter det. Du får väl vara där fast du är i riksdagen. Men vi låtsas det nu. Vilken tycker då ni eller ert parti är den absolut viktigaste havsfrågan som ni vill sätta er och jobba hårdast med? Vi får väl för det hållet ett gånger. Vänsterpartiet. Levande hav. Ja, det var stort. Kan du krympa ihop det lite? Men det finns jättemånga delar där vi måste... Ja, men du får välja en. Övergödningen. Ja, okej. Okay. Ja, det var också brett. Socialdemokraterna. Nej, jag säger vattenstrategi. Det innehåller antibiotikaresistens, ja, kemikalier och så. Ja, ni är breda. Ja, okej. Okay. Miljöpartiet. Får man inte säga levande hav så säger jag stor fisk tillbaka. Stor fisk tillbaka, okej. Okay. Ja, också ganska bra. Liberalerna. Ja, vi måste ta itu med Östersjön. Det är vårt närhav och där vi faktiskt kan göra någonting. Och vi vill ha en gemensam trafikledning för Östersjön och en mängd andra åtgärder just för Östersjön. Där börjar vi. Okej. Vad det? I så fall säger jag giftfri miljö, särskilt Östersjön. Ja, kemikalfrågor. Tack. Moderaterna. Man vill ju säga allt, och levande hav också. Men ska jag vara specifik skulle jag vilja säga fisket. Hållbara fiskekvoter som följer vetenskapliga rekommendationer. Bra. Varmt tack. Varm applåd. Och jag säger bara avslutningsvis tack för att ni kom och varmt välkomna tillbaka den 11 juni som blir terminens sista frukostseminarium. Och då är det en tisdag. Vi brukar alltid köra onsdagar, men då blir det en tisdag. Då ska vi prata om varför fosfordepåer på land är så avgörande för övergödningen. Så då kommer vi tillbaka till övergödningsfrågan. Välkomna då.